Sabayon, det betyder bara att man reder någonting med äggulor. Sabaglione, sabayone på italienska. Det är en särskild sabayon. Sabayon är ett franskt ord. Och sabayone, det är när man gör en sabayon på marsalavin som kommer från Sicilien. Och det är en sån vi ska göra idag. Men man kan använda andra söta viner och man kan använda likör för att göra sin sabayon. Då blir det också väldigt bra. Man kan pröva med de viner man själv tycker om och tror skulle bli goda. Man behöver inte ens göra en söt sabayon, utan man kan reda en buljong eller ett torrt vin med äggulor också och göra en sabayon. Och det kallades för en äkta sås eller äkta redning och serveras ofta i finare sammanhang till exempel kyckling eller kalvkött. Men idag ska vi göra en italiensk sabayone. Det här är i själva verket väldigt enkel matlagning när man vet hur man ska göra. Och vi börjar med det allra enklaste. Jag tänkte visa hur man skirar ägg, alltså skiljer på ägg. Och får så lite fel som möjligt. Jag brukar ha tre skålar. En som jag knäcker ägget i så här. Och sen är det enkelt att lyfta över gulan med handen bara. Och lägga den för sig. Och sen tömmer man den här första koppen i en tredje skål där man har äggvitorna då. Det gör inte så mycket om man får med äggvita bland gulorna. Men om man får gula bland äggvitan så går de inte att vispa sen om man ska ha dem till maräng eller något sånt där. Så därför så, om ägget går sönder när man knäcker det, så kan man välja om man ska lägga det bland ägg, få lite gula bland vitna eller vita bland gulorna. Det är ofta så att det gör inte så mycket om man har en vita bland gulorna. Och det skulle du inte göra i det här fallet heller. En del har med något helt ägg i receptet. Men i ursprungsreceptet så är det ägggulor man använder för att reda. Det är kladdigt jobb, så ha gärna ett papper till hands att torka av på. Men när man har knäckt alla äggen så mäter man upp socker. Då brukar man ta en matsked, struken eller rågad, per ägg beroende på hur kött man vill ha det. Jag hade en 3-4 matskedar. Alltså lite i underkant jämfört med en matsked per ägg. Alltså. För jag tycker inte det ska vara för sött. Men det är som allting en smaksak. Sen är det lagom med 1 deciliter stark vin. Har man någon lite mildare likör eller något annat stark vin så är det 1 deciliter lagom också. Det blir lagom konsistens då. Det blir en halvflytande kräm. Om man tar 1 deciliter vätska. Tycker man att likören eller något som man använder är för starkt, så kan man ju späda den lite grann så att det blir 1 deciliter. Sen vispar man om det här och då ser man blir det små klumpar av äggviterester i där. Är man riktigt noga så kan man i det här skedet vänta tills sockret har smält och så sila upp det här så att man får en alldeles fin smet. Men jag tycker inte det behövs egentligen. Så jag ställer på spisen på högsta värme. 9 som ni ser där i högra kanten. Är man inte van så kan man gott använda ett vattenbad. Eller ta medelvärme på plattan. Så går det lite lugnare till. Här har vi konsistens på någon minut. Och jag tycker jag känner med handen eller med näsan. När värmen börjar bli tillräcklig. Man ska upp i 65-75 grader ungefär. För att äggulorna ska koagulera. Jag tycker inte att det gör så. Det står i receptet att det är katastrof om det kokar. Jag lät mitt komma upp i temperatur så att man såg en första kokbubbla. Och det blev en alldeles utmärkt kräm för det. Jag känner efter med handen lite grann om det börjar bli varmt. Och då tyckte jag att det blev så. Då, ja, ni ser, det börjar få konsistens där också. Och då tar jag det snabbt ifrån värmen så att det inte ska bli för varmt. Och så kan man ju kolla med en termometer
när man har stängt av värmen då, om det är lagom varmt. Jag tyckte att det här var väl ungefär 65 grader och jag vill gärna att det ska gå till 75 kanske eller något sånt där. Så jag, ni ser det ändra färg lite grann och blir mer ogenomskinligt också när det får lite konsistens. Men ungefär så här blir konsistensen och den ändrar inte konsistensen när man kyler den. I det här skedet kan man smaka av den och se om man vill tillsätta några droppar citron eller ändra konsistensen genom att hälla i lite mer av vinet. Men jag varnar för om man smakar den här så det är jättegott. Det är risk för att man äter upp alltihopa. Det är som den godaste äggtoddy. Idag serverar vi sabayonen direkt som den är med lite bär och en kaka till. Vi använder den silverkaka som vi har lagt ut recept på. Och faktiskt i det här fallet så använder vi precis de fyra äggvitorna vi fick över. Så att den kommer också ifrån samma ägg kan man säga. Vi serverar den varm. Man behöver inte göra något ytterligare mer. Man kan ha i några droppar citron om man tycker att den har blivit för söt. Annars är det bara att skeda upp som vi gör här idag. Man kan servera den kall också. Och då kan man röra i vispad grädde i den om man vill ha den lite mildare och lenare. Man kan också medan den är varm röra ner ett par blötlagda gelatinblad. Två stycken blir nog lagom till den här satsen om man vill att den ska hålla formen när man spritsar den. Ja, det är väl det man kan göra med sin sabayon. Det är en väldigt mångsidig sås. Och här börjar vi bara titta lite grann på hur man kan använda den till efterrätter. Jag hoppas att ni får inspiration av det här så hörs vi snart igen. Hej så länge!